Hej! Beräkna med räknare och avrunda resultatet till en decimal. Ja, det finns 2 sätt, kanske 3 sätt att räkna. Ett enkelt sätt är att man skriver igen 85. Sen räknar man det här med miniräknare och skriver svaret här. Så jag går till miniräknare. 20,4 minus 3,7. 20,4 minus 3,7 lika med. Och här 16,7. Resultatet beror på hur jag ställt in min miniräknare. Hur många decimaler räknar min miniräknare? Här ser man decimaler och jag har ställt till 3. Man kan ställa till 4 beroende på vad man vill ha som svar. Så vi säger 3. 3 är lagom bra om man inte ser någonting. Så det får vara 3 här. Så går jag tillbaka och skriver 16,7. Här. 16,7. Nu tar jag 85 och delar med 16,7. Jag går tillbaka. 85, så jag suddar här. 85 delar med 16,7. Så får jag 5,09, så skriver jag här 5,09, men det står här en decimal och det här är 2 decimaler efter komma till höger. Då går jag och ställer in min miniräknare en gång till så att den får räkna till en decimal. Så jag går här och gör till en decimal här. 1. Och sen går jag tillbaka och gör om det här. Så 85. Jag räknar igen. 85 delar med 16,7. Lika med. Då har den räknat rätt. 5,1. 5,1. Då suddar jag det här och skriver 5,1 resultatet. Och så skriver man resultatet här. Precis på samma sätt gör jag det här. Först räknar jag täljaren och skriver svaret för att det blir enkelt för mig. 15,8 minus 3,9. 15,8 minus 3,9. 11,9. Så delar jag med 2,1. 11,9 delar med 2,1. 11,9 delar med 2,1 lika med 5,7. Och så skriver jag 5,7 här. Eller skriver jag här. Kanske man inte kan skriva här utan man skriver resultatet här. 5,7. Så när man får använda beräkna med räknare betyder att man använder sin miniräknare, tror jag, och räknar. Om man inte gör med 2 sätt så här, då kanske blir det lite fel. Så i så fall måste man ha parentes här. När man använder miniräknare ett steg.
85 delar med, sen får man ha parentes och ställa in sin miniräknare så att den avrundar till en decimal. Så. Om man inte kan ställa in sin miniräknare, då måste man lära sig hur man avrundar. Och till exempel om jag har 50, eller hur var det? Det var 5, resultatet var 5,09. Det här är 2 decimaler, 1, 2. De vill bara ha den första, inte det andra. Man måste sudda, ta bort. Men om man tar bort, då blir det fel om jag skriver så. Eftersom den här siffran är en stor siffra. Vad är en stor siffra? 5, 6, 7, 8, 9 är stora siffror. När man tar bort dem ska man lägga 1 här. Betyder ska man göra så att den här siffran blir 1 mer. Addera 1 till den siffran som finns här. Därför resultatet blev 1. Från 0 blev 1 eftersom 9 var stor siffra. Därför skriver jag här 1. Det här är avrunda till en decimal. Och sen går vi vidare till här kanske. Beräkna med din räknare, avrunda svaret till närmaste ental. Nu ska vi beräkna och se vad som händer. 145 delar med 21. 6,9. 6,9 är resultatet. Vad är ental? När man har ett tal, till exempel 2013. Den första här till höger heter ental. Det här heter 10-tal. Nollan heter 100-tal. 2 heter 1000-tal. Så ental här är nummer 6. Eftersom man räknar från vänster till kommatecken, inte höger. Höger heter inte tal, den heter del. Så den första här heter tiondel. Men innan jag gör så här så måste jag gå och ställa in min miniräknare så att den kan räkna mer än en decimal. Så det blir rätt från början. Så jag går och skriver här kanske inte en decimal utan det får vara 5 stycken. Och så räknar jag igen. Så. Vad hade jag? 145 delar med 21. Lika med. Vi ser att det är många decimaler. Jag skriver alla. Och sen tar jag bort det jag vill. 6,90 eller jag kan kopiera. Och så skriver jag här någonstans. Kan kanske inte lägga här. Tyvärr. Så jag måste kunna utantill. 9047. Jag skriver 4 stycken. Så. När man säger ental betyder att jag bara skriver den här första som är ental. Ta bort alla de här. Men jag måste vara försiktig när jag tar bort den siffran som ligger jättenära det här ental. Och eftersom det är en stor siffra så det här ental blir en mer.
Om det är 6 blir 7, om det är 7 blir 8, om det är 8 blir 9 och så vidare. Då måste jag här skriva så. Sen tiondelar, när jag avrundar till tiondelar, betyder att man vill att jag bara skriver de här två. Ska jag ta bort allt det här. Och jag kan bara skriva de här två, 6,9, och gör ingenting eftersom 0 är en liten siffra. 0, 1, 2, 3, 4 är små siffror. Så 6,9 blir inte mer, så jag bara skriver så. 100 delar, vad är 100 delar? Vilken siffra? 100 delar. Den här siffran 0 är 100 delar. Så jag ska bara skriva de här 3. Och eftersom 4 är liten, då ska jag inte bry mig. Jag bara skriver så. Och tusendelar, då skriver jag alla dessa 4 siffror. Men eftersom 7 när jag tar bort är en stor siffra, så den här 4 blir 5. Så då svaret blir 6,905. Så här är att man avrunda till närmaste ental. Man måste veta vad är ental, vad är tiondelar och vad är 100 delar, vad är... Annars går det inte. Så. Nu går vi vidare. Det här, jag vet inte varför man har ändrat storleken på kvadraterna. Här är 2 stora kvadrater har vi. 1 och 2, och här har vi 4 stycken. 1, 2, 3 och 4. Så 2 är mer. Här har vi, om vi räknar 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Så 2 mer. Så hela tiden måste kanske bli 2 mer. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nästa steg blir 2 mer, då blir det 8 stycken. Tror jag. Eftersom hela tiden blir 2 mer. Så att man väljer att det blir 8 stycken. Så tänker jag. Om det finns möjlighet att välja 8, då väljer man 8. Andra frågan. Vad är sant om de naturliga talen? Då måste man gå och läsa lite om vad är naturliga tal, vilka tal är naturliga. Naturliga tal, de tal som från 0 till oändlighet, de positiva talen, de tal som inte är decimaler, som inte är bråk. Till exempel 1 och 2 och 3 och 4 och 2000 och 3 miljarder och sådana tal är naturliga tal. Så de är varken udda eller jämna, det stämmer inte. De är båda udda och jämna, så det här stämmer inte. Den första stämmer inte, så jag ska inte kryssa. De är antingen udda eller jämna. Ja, det stämmer. De är udda eller jämna, men ja, det skulle stämma. De är alltid positiva, det stämmer också. Det finns inget största naturliga tal, ja. Det finns inget största. Det finns inget minsta, jo det finns minsta. Minsta är 0. Ja, så att de här 3 är bra. Stämmer. De andra inte stämmer. Så, om naturliga tal. Vad finns det mer? Det var bara det.
Men så. Så att, använd miniräknaren. Och leka lite med decimaler och avrunda. Och man måste ju ha en bok att läsa, annars varifrån skulle information och kunskap komma om man inte har en bok? Ha det så bra.